Kom Linnea, kom. Du, om du hade hört vad Tony precis sa om dig, kan inte du bara säga det där med 9-10-åringarna som kommer till dansskolan? Ja, för vad du har gjort för oss i dansen, den här resan, gör att varenda 9-10-åring som kommer i vår dansskola, vår förening ut i landet, kommer inte in med det här 100 år gammal inställning. Jag är en tjej, jag måste följa mannen. Jag är en pojke, jag måste. Vill jag följa så kan jag följa. Vill jag följa så kan jag följa. Och gör det med sån glädje och passion utanför det här teknikbokramen. Du har spruckit hela grejen för mig. Och jag går härifrån och undervisar med din budskap, för det är jävligt bra budskap. Det är så fint. Tack så jättemycket. Jag vill tack bara att själv. Alla ska få liksom möjligheten och friheten att vara sig själva. Det är bara det vi har försökt skapa. Liksom. Ja. Vet du vad, Linnea, jag vet ju faktiskt att du var supernervös. Du hamnade i duell. Du tog dig igenom det. Det var tufft. Mm. Och du var ledsen innan själva liksom, resultatet var klart. Mm. Vad kände du? Vad var det som hände där? Du var ju... Nej, men jag är jätteledsen. Jag tycker det här var så roligt. Och man vill bara inte att det ska vara över. Alltså, och speciellt att hänga med dig, Jakob. Alltså, allt du har lärt mig. Jag är så tacksam för det. All den tid du har lagt ner. Jakob är ju en fantastisk dansare. Och en grym tränare. Men framförallt en liksom, så superbra kompis. Alltså, jag kommer sakna dig varje dag. Jakob, vad känner du just nu? Ja, men just nu är jag väldigt ledsen. Speciellt för att vi ska hänga så mycket mer. Men vi kommer träffas ändå. Och jag är typ så stolt för att du har inte bara dansat. Du har alltid haft ett budskap med dansen. Vilken dans den var. Och bara visa liksom, vem du är. Vilket är så jävla fint. Tony säger att Linnea har förändrat dansvärlden. Vad tror du? Har hon förändrat dig som proffsdansare? Absolut. Alltså, så många idéer och saker du säger är så magiska. Som jag kommer att ta med mig till min danskarriär. Och vad jag kommer att undervisa. Definitivt. Men kan du, för när vi stod och pratade precis innan sista här nu, innan vi fick resultatet i våra händer, så sa du att du var ledsen. Och så sa jag så här, men du ska vara stolt. Kan du ändå känna stolthet över det du har gjort? Ja, jag hoppas ju verkligen att det vi har försökt göra tillsammans har gjort skillnad. Alltså, om ett enda barn där ute känner att så här, om jag är fri att göra vad jag vill, jag kan vara... precis som jag är och jag duger som jag är, då är jag jättestolt för det vi har gjort. Då kan du vara hur stolt som helst. Och vi är så glada att vi har fått ha med er och att vi har fått ha med er så här länge. Och det bästa av allt, vi ses om 2 veckor för då är final och då är alla tillbaka. Och då längtar jag att säga vad du har valt att presentera i sista showen. Ja, så passa på nu och bara vila lite grann. Vi kommer träna, vi älskar att dansa. Alltså, jag vill fortsätta, vi tycker det här är så roligt. Så vi kanske tränar imorgon. Så vi ser det på tävlingsgolvet snart. Ja, det var roligt.